Jag ska ta och beräkna den här då och jag har då 4 upphöjt till en halv upphöjt till minus 1. Och den här minus 1 säger att vi ska invertera täljare och nämnare här så att jag får 4 upphöjt till 2 genom 1. Sådär och 2 genom 1 det är detsamma som 2 så det här är detsamma som 4. Upphöjt till 2. 4 upphöjt till 2. Det är 4 gånger 4 som är lika med 16.